Tack. Varsågod. Så. Ja, Carl är tillbaks. Men hade ju problem med sin mick här då, tycker jag. Vad fan hände här? Let's get high. Tack. Jag är en orm. Chef, jag ser på en campfire här och med lite kött. Ja, det är fan. Har du kött med sig eller? Jajamän. Det tror jag man inte kan klättra upp här alltså. Ja, det är bra. Det är för att börja. Nej, jag vet inte. Ja, det var kul. Lite survivalsgrejer i squad faktiskt. Survival element verkligen. Ja, precis. Måste äta styrbörden. Tänk att köra typ Talil eller något. Är det ingen som spelar någon musik idag? Nej, byt vatten, drick strumpor. Jag tycker att vi sprider ut oss som Hermes. Stöda på rara, helt underbara. Och deras saga berättas igen. Hörs deras sånger som för många gånger. Djupt in i skogen, där lever de än. Hurra, för här kommer Bumbibjörnarna. Stuttar fram igenom sagorna. Vad vi får följa med. Det är lätt, jag har gillat bilar också. Så har du Eilert Pilarm. Det är nice att vi... Sveriges Elvis. Ja. Vårat hus är rasigt. Och se... Lukas en granatplock där på Pella. Ja, kolla nu, när jag valde upp Defender så kommer vi inte bli attackerade. Det kommer inte hända någonting nu. Kan inte vi attackera bara fuck it liksom? Jag har inte sett en enda. Nej, men då förlorar vi. Jag är jävla trött på den. Men jag har inte sett en enda person i blittkriken. Frågan är om man får någonstans där nere. Men det är lugnt, jag litar på att man ska säga någonting. Vi har ju bett om det, så amerikanerna har inte det. Då har de inte sagt någonting med marinarna? Nej, inte direkt. Alltså videon är fan in jättebra. Vårt kamp. Nej, chefen, jag tyckte jag hörde något här nu på Defend Flag. Vad är det du tar? Det tror du. Fan, det är BTR-en eller? Den där är vanskan. Då var det bara det. Microsoft customer service has connected. Fan vad jobb. Vad skjuter du på? Ja, men jag hör skiten. Det är någonstans på våran Ready Tower. Flagg. Jaha, jaha, jag tror det där var liksom det som var. Du får vi där. Fan vad du smaskar, mannen. Det är sån halloumi. Hallå, eller? Nej, det här var fan jävligt tråkigt. Hallå, jo tack. Jag pangar lite huvuden. Jag tror det är en M-rap, norr någonstans. Jag tar skott. Fiende på mig. Puss. Men det... Det var det visst. Bakom oss. Ja, jag ligger i. Ja, de tog vår hub där nere, så de kommer där nere från.
Får vi skjuta? Jag ligger och kör. Chefen där nere, får vi skjuta? Men det är klart att ni får skjuta. Skjut hur mycket ni vill. Vi skyddar, det här är ingen sneaky. Ja, men vet aldrig. Chefen ligger ner, så skjut för helvete. Skjut allt vi ser. Stab, jag ser en machine gun, jag skjuter honom. Söderöst. Aj. Jag får en snubbe med mig så jag kan sätta rally här norrut. Jag har köpt en bil idag. Fan vad nice. Nej men. Gud. Vad är det för något? Volkswagen CC. Vad fan köpa bilen man? Jag köper en Saab 9-3. Sa du Volkswagen SS? CC. Jaha. Jag tror inte de skulle döpa en tysk bil till SS. Nä. Jag vet, det var ju det som var humorn. Den heter Volkswagen, varför en SS? De är på hubben österut. Du har fan byggt lite skit. Volkswagen SS. Ja, det hade varit något. Coincidence, I think not. Ja, precis. I lätt. De är på hubben österut. De är österut nu. Ja, de pushar söder. Där också, fan. Igen. Vi omringar det. Ta på riktiga bra byxor nu, för nu jävlar. Nu smäller det snart. Jajamän, det här är Berlin. Känner jag omringade? Jajamän. Slåss till döden. Inte lätt när det är svårt. Hur ser det ut borta på östra fobben? Kontakt. Ja, ni är två, tre stycken innan. Ja, men grävt ner skiten. Ja, det tar vi. Radion är kvar. Radion är kvar, så går vi att bygga igen. Så, fobben är säkrad, jag ska gräva upp den. 15 sekunder på rally. How fuck you want, tappar vi? 5 sekunder på rally. Så, den är upp igen. Nej, de är inne. Det är fan helt sjukt. De är inne i basen. De är inne i basen, ja. Då kör vi med dig. Kör hårt. Du tradar med en snubbe här. Han kastar rök. Han död.
Kasta rök ut från väster. Vi håller på att förlora radio tower nu. Ja, jag får spana på. Han sa till mig, jag kan inte prata svenska, så heter han leende ko. Nej, precis. Ja, han är ju svenska, han är för att prata förut. Världens svartaste kille liksom. Han är inte vassaste kniven i rådan. Och jag om 20 på Valley. Säg inte det till någon, men jag är rädd. Han är precis ovanför! Jag vet inte, död då. Ja, det är... De har en till FOB någonstans nära Helvete. Österut. Jag tänker vi sexans lodge. Ja, han sa att det skulle jävla sten så var det en del FOB. Något sånt. Jag tror det hyfsat rent. Jag tradar med sista killen. Typ vid min observer Marcus tror jag den skulle kunna vara. Ja, ah, där nere. Där nere. Okej. Okay. Jag sätter den här radiomarkeringen så den är någonstans där. Jag ser det med dig. Tack, tack. Vem ska nu på rally? Vi ressar här också. Fan, de är... De är österut från rally nu. Också. Fan, hur kan vårt lag inte pusha in? Vi måste ju ha typ 2-3 grupper här. Ja, det är fan sjukt alltså. Vad är det för mjuk? Hemligt, den är lite grann såhär ibland. Måste man ju ha på sånt och rally. Alltså, de kör in som fan nu. Ja, det gör de. Fan! Det är bara en sigare här liksom. Det är helt sjukt. Och vi måste in på Red Tower nu för fan. Ni som är döda, ni måste ju verkligen respawna där nu. För det börjar ju flå flagg. De kommer från alla håll alltså. Humble Soviet, get on Radio Tower. Let's go to 7. Man kan ju känna sådär att, vad fan är jävla defense-flaggan liksom, men det här är deras jävla attack-flagga. Jo, men jag tycker ändå att de borde kunna pusha in på Marina, för det känns som vi är rallyn. Scout-karren. Get back up here, I'm hit! Bakus coming. Du jävlar. Så de skjuter mig bakom väggen. Vad händer? Stroke-strike! Du
ska lägga mig på berget uppe. Eller söderut, hjälp er. Kör vart. Den där fobben kommer ju ryka direkt nu, de var ju bra många där. Jajamän. Ja men de är bra. Eller så bara visa på två. Det är ingen som kör marinan. Vi har 1 och 2. Två kommer nu. Problemet med den här fobben är att jävla om vi går ta sig runt. Tur att det är fredag i alla fall. Hello kapitan. Ja, hade det varit lördag då jävla. Ja, hade det varit söndag då jävla. Vad är det, måndagsångest? Hade det varit måndag då jävla. Ja, fast då hade det varit jävla då jävla. Tisdag, onsdag, torsdag. Hej, så hade det varit söndag då jävlar. Vi ska få ut en ralle här bort tänkte jag, innan vi pushar upp hela. Det är någonstans någon. Nu är det en surmarker så har de några grabbar. Men är det chefen? Ja. Jag tänkte på nästa flagga. Ska vi dra till saken om vi dör då? Om vi dör så spånar vi. Du kunde ut, vad sa du vi skulle göra? Om ni dör från main point och kring och kör mot Osland. Okej. Vänta på, de flesta kommer dö. Och se fan dör du. Ja men hon lever ju. Fyra pet. Jag sköt ner en hög av jävla kroppar. Tack. Ja, här ska du svänga. Ty. Vägen, vad tror du det är? Ett hjul är också. En till jävel här. Jag köpte den stora byggnaden uppe, den avlånga norska saken. Norska hotellet, fattat. Ja, jag står där bredvid. Här bra, Laggård. Laggård heter jag, det var det jag letade efter. Alltså, de skjuter. Han är nere. Snyggt. Nu har jag bara två stycken bandage. Jag har bandage. Jag kan köra. Jag ska tuppa. Vill du en till lodger då? Ja, kan du köra en lodger då till bara fylla på med 50-50? Class 0.
Österut också finns det risk som kommer. Riktning. Västerut, österut, österut. Västerut. Typskydd. Oled, din låtman ska ta fram spåren. Folk väst sa du? Ja, västerut. Jag sa väst. Kalakoff, stay there. Thank you, man. Thank you so much. But please look the other way. Okay. Thanks, man. Really appreciate it. Good one. Nice. One in for thanks. Reloading. Nice, good. Vi är rätt långt borta från skott. Jag behöver någon som bygger. Ja, vi kör tills vi dör. Kör på. Inga ammo här. Folk blöder och har sig här uppe. Do you have ammo? Elias, ammo? Ja. Och jag vill jättegärna ha bandage. Ja, bandage. Hjälp på mig. Så. Tack så mycket. Hjälp på mig. Tack så mycket. Fan, nu tar de ju fucking radio tower. Oh, men vad fan? Ja, vi håller på att ta radio tower nu. Fan, så går det bra när det är Micke. Nej, Micke ser ut som någon slags källa backa upp ändå. Jo, det är sant. Okej, okay, flå tillbaka du är. Den gubben. Oh shit, det gubben. Det är många infantry här hos mig, Charlie markeringen. Charlie mark, Charlie mark, där. Nej, helvete, gräver ner hamnen. Vi förlorade Osland, vi förlorade. Vad är det som händer? De är i gränden här, de är i den... Alltså Sovjet. Det är folk här inne. I byggnaden, i hamnbyggnaden. Ja, yeah, I'm coming. För fan, kör hamnen direkt. Thank you. Okej, tar vi. Han loadar inte den loggin. Han loadar inte den loggin. Kan aldrig slappna av det här jävla spelet. Hold on. Är det klart? De har gjort funka på den varenda dig. Chefen tar Radio Tower. Det är ingen mening att börja den i det här. Ja, det är det jag undrar. Har ni långt på Radio Tower? 20%. Nej, jag är inte där just nu. 20% på. 20%. Fan, jag vet fan vad de hinner alltså. Fan, 100 pressar alltså. Ja, lugnt. Jag drar ner med allihop, va? Ja, jag kör då. Men just i rätt läge nere just 10 sekunder, ja där. Yes! Chef, vi tog det. Okej, good. Yes, we're gonna come over and defend it. Och sen har vi för fan ettan med chefen. Ta de flaggar redan nu, eller vad säger de? Ja, de håller på med det just nu. De flyttar ner tanken också. Så om det här funkar så kommer vi ju en riktig switcheroo här och bara vinna. Vad vill ni ha oss? Jag var Radio Tower. Jag tänkte mer sådär att om du kan prata med dem och se att de tar flaggan redan nu. Ja. Jag lyckades döda till halva. He doesn't know, he's bugging. Fel kött. Det är fortfarande två kvar i Dossland. Det var det han sa.
inte vad han säger. Okej, de keppar marina. Vad bra. Vad bra. Frågan är bara nästa flaggskid och skepp. Ja, det blir, kommer säkert bli där ute i shipyard eller någonting där ute. Eller vad är deras main? Deras main är där uppe. Den drar någon väg söderut. Hade du punkat på alla däcken på den här lodgen eller? Fan, de försöker spränga på lodgen de jävlarna. De försöker spränga på lodgen. Fuck, fast en logistik lastbil kan man logga upp ganska snabbt genom BR crewman. Ja, det var det jag tänkte, jag ska passa ut, det är någon som skjuter gamla på gång igen. Okej, jag dödade han som sköt granaten. Ja, för nu kommer ju trians logistik också från västsidan. Då tror jag också blir dödad. Nej, jag tror det är ganska tomt här just nu. Sen ser man ju den här lodgen fortfarande går att köra, vilket den borde göra. Sen ser man långsamt kan ta sig bort mot Radio Town. 3:an vart skjuten precis. Folk är Radio Tower. Då behöver ni skjuta. Ja, den här lodgen kommer sprängas. Ragnar, det är folk i Radio Tower. Han är uppe. Jag blir smördefullt. Om ni spånar, spåna på hubben norr om Radio Tower. Försök skjuta Radio Tower. Ja, jag ska göra. Och så rör jag till ettan. Jag tror ni kan röra er till marina för de är nästan tatt den saken. Det blinkar lite vitt och blått ibland så att det är lite osäkert där ju. Titta där. Så ni kan röra er till marina kan ni göra. Fan, när kom det svensk karta då i skåd? Är det ingen här i skåden som kan programmera? Eller skapa något? Alla, vad kul att ha en svensk karta i skåden. Ja, en svensk karta, du tänker så? Jo, men typ... Ja, vi skulle skapa eller något. Nej, men alltså, vi har ju Finland. Det är ju detta. Eller jag menar Norge. Sen har vi Finland också. Vi borde ha något här. Vi borde ha något drömligt här i Sverige. Vad sa du nu? Vi borde ha något roligt ställe i Sverige. Jag vet inte vad som är roligt däremot. Nej, inte jag heller, men... Vi måste ju finna massor med ställen. Nu är de på norra fobben. Ja, fobben är bidragen. Fan, det är fortfarande folk borta vid Dostland. Döda mig så jag kan respawn! Chefen, vet du det här med border rollers och sånt fungerar, eller? Nej, men det gör. Jag tänkte på ettan där uppe på norr där. Ja, det kan vi göra. Ragnar, be still so I can bandage you. Okej. Är du svensk? Jajamän. Perfekt. Fan vad bra. Nice. Det är fortfarande en maskingunner borta på Dossland, bara så alla vet. Tack mannen. Tack själv. Vart ska vi nu? Du leder väg. Vi ska mot marinan. Han har blivit dödade här borta. Nordväst. Ja, de är på våran fob. Vänta, vi ska dra dit och kolla först. Kolla.
kämpa. Den lodgen du körde där du var, den supplies i. Det har den inte va? Jo, den är full. Ja, fan. Skulle du kunna ta den till marina, tror du? Ja, jag ska bara försöka unflippa min scoutcar här. Ja, ah, okej. Okay. Right. Vi drar mot marinan. Ja. Resten av oss, vi skyddar marinan med våra liv. Hit precis en laundry truck från observermarken där de har en fob. De sätter upp en laundry truck. Eller en hub. Ja, jag tror de har en hub där nere nu. Jag tror den är korrekt markerad, för jag tror... Nej, fuck it. Den kommer explodera. Jag tar den till marina. Jävlar. Jag skjuter över oss. Maffet. Ska jag supplya fobben eller ska jag ta den till dig? Ta den till mig. Se om vi kan bygga en fob på marina den här gången. Känns som att vi kommer springa in ett getingbo snart. Ja, känns som så. Vi kör. Här var den, ja. Snäkt. Det är ett fel chatt. Han sa att ingen skyddar bygget över. Nej, men du är den byggen här. Ja, men jag kan inte ta den här. Nej, men fett. Däremot så tar de marina just nu. Jag är framme med Logi. På mig. Tänk på att de har logistiktrucken 100 meter från din position. Nej, va? Nu kommer pappa strid. Snyggt driftat. Är någon som är nere till oss eller? Jag är nere. Okej. Trycka fram och rädda då. Rakt väster av mig ligger det en eller två killar. Ja. Yeah. In en handgranat i skogen där om ni har. Ja, men typ. Springer till blå hus här. Ja. Är det någon som har spawn där någonstans? Nej. Ja, jag är fan kuken. Ja, jämn där bakom. Jag ser om han kommer mot. Jag är lite skadad, ja. Rädda tog. Ja, jag har inga bandage. Jag kan inte. Nej, inte jag heller. Vad dåligt med medics i närheten. Jag har bandage här borta. Ner och rädda. Jag behöver också bandage för mitt. Jag håller typ på avsnart. Snut. Ner och rädda tog det. Där typ jag av. Det är en medic här någonstans som är nere, va? De kräpar. Ja, men vi borde kunna ta tillbaka dem nu är folk börjar. Tack. Jag respons. Men det kommer alldeles snart.
Where did you get shot from? Avvakta nu då. Yes. Det är på trapp, jag tar jag. Barely in the cap range just nu. The same. Och vi kan dragga tillbaka. West. Come here. Wait. Into the bushes. That's all great. Can get come here. Attack. Smoky. Attack. I'll be shooting then. The water's on. South. Ah. Vet du om det är fiender på min observ eller? Nej, söderut. Get behind the blue house, No, kom hit. Jävlar! Jag riggar åt bakom huset. Alltså gud, vad, vi sitter ju mitt i krigszonen, vi ska inte vara i. Här step tror jag. Charlie marker, en sniper där. I hear one pushing up. Vi borde push. Nice. Snack. Borde dra oss till vita husen bakom oss. Jävla death squad. Jävla nog. Men vi hänger på tre skitar och sen vad som händer. Ja, det gick inte bra där eller? Alltså tripptrapp, han har fan aldrig blivit träffad tror jag. Nej, exakt, jag slang över direkt att dö. Jag slänger lite rök där. Fan, jag har gått ner för många gånger nu på 5 minuter alltså. Ja, det är psykiskt jobbet där. Det var så lämmet. Om vi klarar det här in bakom blå huset igen. För ni ligger mitt i vägen. Oj. Nej, så fan. Ingen bandage. Nu tror jag vi är fobberna. Vi stockar lite. Ja, jag kör sist. Huset säkert. Ge inte upp nu då killa. Så här man vinner spel. Fan, fel. Det är inte bra. Kom nu!
oj. Charlie markeringen, det kommer från därifrån. Vi måste ju röra oss härifrån. Fina på Charlie. Fin. 200. Det är amerikaner i byggnaden nordväst om den vi precis stod. Jajamän. Ragnar, kom mot mig. Så att kom in i buskarna så. That is coming, man. Gör det bekväma i byggnaderna så skyddar jag den här flaggan. Vi måste pusha upp. Gud, vad som så fan. Jag vet. Charlie. Det är horrendous i husen.305. Fan ska vi göra det här ens? Bara sitta och... Skattar! Tackar! Det är ingen som pushar. Vi tar den där skiten nordöst också. Nej, det verkar inte så. Ja, det är 78 tickets också.
nu nordöst. Så nu kommer de. På min observer är det en snubbe. Kommer han bakifrån alltså? Jajamän, han kommer från norr. Nordöst. Let them come. Så gör vi så, I'm down, medic. Stay low. Someone respond me. Kör med båt, smälla jävla. I'm free spawn, 30 seconds left. Coming up, sir, is it? Jag smokar av sina dog annars. Okej, okay, alright. Yeah. Fan, beton mamma. Ja, jag känner också det. Vi kommer aldrig få in en lodge hit, det är det som är problemet. Eller bara komma en Ola och Elias så får ni ammo. Så är det igen. Eller bara komma till Elias och Ola så har ni ammo. MRF på Charlie-markeringen. Ja just det, fan en ammo bang, det blir helt bra. Ja, det bara kom in. Ja.
Milsim, så är det två fiender bakom varsin sån jävla saltblock. Kappar skådet just nu. Ja, vi kappar. Det här var jävla skit som de kunde göra. Ja, gå ut med hården nu till alla skåd så att ingen jävel släpper och releasar. Vi har 11 tickets. Jajamän, det har vi gjort flera gånger. Jag har lagt C4 på deras FOB här vid nästa camp. Nice. Men jag får väl att 10 tickets tillbaka ändå. Easy. Fan vad jobb. Really close. Ah, that was close, man. GG. Det var det 10 tickets. Fan. Fan om C4 bara hade hunnit. Vilken jävla dunderskåd vi hade. Ja, det var fan bra alltså.